Varvat-podden med Nackadaj. Hej och välkommen till Varvat-podden, den lite personligare podden där vi pratar om tv-spel och lite allt möjligt som har med tv-spel att göra. Jag heter Nackadaj och med mig idag har jag Emma. Hallå. Hej på dig, är det bra? Det är fint, hur är det själv? Det är bra, jag är lite trött fortfarande men det fungerar. Pollenväder gör sånt. Ja, det är jätteroligt, särskilt om man har ett fönster som står öppet. Ni kommer säkert höra lite ljud i bakgrunden också för att någon hormonstinn idiot ska varva en motorcykel eller mopp eller någonting sånt där. För jag har ett fönster som står öppet konstant nu för att överhuvudtaget få in och luft. Så mitt golv var gult häromdagen. Av pollen. Mixigt. Ja, så det var så jätteroligt. Så jag funderar på att bara krypa ner på golvet och snorta och dö långsamt på plats. Men jag lät bli... Det var ett hemskt sätt att avsluta allting på. Ja, och där var ribban satt för den här podden. Nej, men så det var bara dammsuga upp liksom. Men då märker man jävla mycket pollen där också. Särskilt när man exploderar så här. Men nu är vi inte här för att prata om vädret. Vi är inte så gamla. Debatterbart skulle jag vilja säga. Men ja, okay. Definitivt. Vi tänkte prata lite grann om kvinnor i spelvärlden och spelkulturen också. Och deras roll i spelvärlden, både som kvinna som dig Emma, som spelar spel och håller på med tv-spel och så. Och sen kvinnliga karaktärer i spel. Så det blir väl ett ganska laddat ämne idag, misstänker jag. Ja, det finns väl kanske några ömma tår man kan trampa på, så vi ber om ursäkt på förhand. Definitivt, men å andra sidan kan jag tycka att bra, vi ska trampa på de tårna, det behövs nog också, tror jag. Du Emma, du har ju jobbat med spel ganska länge. Ja, 9 år blev det innan jag kastade in handduken som försäljare. Då vi kan ju stryka namn vart du har jobbat och så, beroende på vad som kommer sägas. Men du har i alla fall jobbat som återförsäljare av tv-spel. Så hur har det varit då? Hur har folk bemött dig som kvinna i spelvärlden så sett? Ja, så det beror ju på vilka grupper av kunder man pratar om. Tänker man mamma och pappa, farmor, farfar, liksom hela den kundkretsen, då har det ju varit okej. De kommer ju in och bara, hej, första bästa som är ledig, ge mig det jag behöver. Ja. Men vandrar man neråt sen i åldrarna och till de som faktiskt spelar, så är det faktiskt gamerkillar som är värst. Oväntat. Och förlåt alla där ute, jag tycker om er, men man blir inte litad på. Nej, det dömer nog lätt av ett utseende. Jag vet, det var något väldigt tydligt tillfälle när jag jobbade i butiken i Gävle, när min butikschef som var man stod bakom kassan med mig, och det var en kille som kom fram och började prata med honom på en gång. Och han sa att men de här frågorna kan du faktiskt ta med min kollega Emma som står här, för hon är mycket, mycket bättre på den där maskinen och spelarna där till. Och han bara tittade på mig och så bara, nej, jag vill prata med dig. Ja. Men alltså, jag skojar inte, prata med Emma, hon kan det där. Ja. Och det tog en stund, men till slut smälte han och jag fick faktiskt vara med och hjälpa till. Det är så löjligt att man ska behöva, eller att man säger jag nu. Att kvinna. Att, ja, men faktiskt. Vi kan vara lite ordvitska där. Att kvinnor ska behöva bevisa sig för pojkar, säger jag nu, för det är precis vad det är. Att de faktiskt kan lika mycket de också. För jag menar, om man ska vara jättepetiga, rent biologiskt är vi designade nästan likadant. Särskilt när det kommer till tankeverksamhet och liksom hur vi bearbetar information och sånt där. Visst, det skiljer sig på en individuell nivå, men det betyder liksom inte att kvinnor inte kan lära sig om spel och grejer. Så det är en så, för mig, ofattbart dum jävla grej att folk överhuvudtaget gör den jämförelsen. För jag menar, jag har varit in på den där butiken och pratat med manliga kollegor till dig om spel. De har inte haft en aning om vad de pratar om. Nej. Så jag menar, det är inte som att det är så exklusivt för killar att kunna mer om spel heller liksom. Jag menar, du är väl den som har varit, ingen ont om någon som jobbar där nu eller har jobbat där, men mitt intryck av och nej, det är inte för att jag känner dig. Du är en så charmig person som ger mig fina Metal Gear saker hos Tarkel. Men det är ändå så här, du har gett mig så mycket mer information än vad de har gett när jag har frågat dig någonting. Så jag tycker att du har ju stått för den överlägset största expertisen när jag har varit in där och pratat med människor också.
Och sen är det väl kanske man kan tillägga att jag är ju den typen av, alltså på den nivå att jag ställer klockan och har en kalender liksom utstakad under E3 och sådär. Så att det... Ja, jo, men exakt. Du är intresserad av spel. Så jag menar, att du är kvinna har ju ingen som helst betydelse. Du, ditt spelintresse är minst lika stort, större än de andras. För jag vet inte hur många gånger de stod och sa jag vet inte, eller bara googla saker och hålla på. Det är så här, men vad fan du jobbar med det här? Jag vet att den hetaste diskussionen vi hamnade i var om hur man skulle uttala titeln Infamous. För de ville, med tanke på typsnittet, så ville de säga att det heter Infamous. Så jag höll på att smälla av. Men det är så illitterärt och jävla korkat det kan bli. Det spelar ingen roll, det heter Infamous. Ja, men det står Infamous. Jag bara, men alltså har du ens tittat på någon presskonferens? De säger Infamous, lägg ner. Wow, vänta, är det samma människa som säger Lineage också? Det är det säkert. Och Eat Lead hette det också, något gammalt spel. Det var väl 360, tror jag. Ja, oh, åh gud. Oh, ja, nej, det är så illa. Eat Lead, sjukt bra spel. Oh. Vänta. Nej, men så det... De, ja, de kan vi klumpa in med jag kommer inte ihåg, Saturn Craig från Screw Attack. Jättegammal spelsida, några av er kanske känner igen det. Han envisades med att kalla Ryu för Ryu. Jaha. Och folk förklarar för men han heter Ryu liksom, för att Ryu blir liksom det mest japanska iterationen av, eller uttalet av namnet. Så Ryu blir liksom en amerikanisering med det här mjuka R-et liksom. Men jag har alltid sagt Ryu, så jag fortsätter göra det. Och det är så här, din jävla troglodyt. Du är ju så dum i huvudet, för sitt ord till det. Oh. Det är så här, så det blir liksom samma sak. Det är så här, men jag har alltid sagt så. Det får vara så. Det var, men nej, det är ju fel. Det gör inte mindre fel för det. Ja. Oh. Nej. Jag beklagar. Nej, många sådana som man har råkat ut för. Och jag försöker, visserligen jag är lite ganska där ordsbässevisser lite för ofta för mitt eget bästa, men fan. Uttal, kom igen. Ja, precis. Det är inte mycket som krävs heller. Det känns som att många som blir upprörda över sånt där, de... Förlåt alla er nu då som tar saker fel, men ni har så en jävla låg standard och ingen som helst självrespekt, känns det som. För det är så här... Ja, men för mig är det mer en sån här, kommer någon med en kommentar att hörde, det uttalas så här, ja men, fine. Då tar man till sig, ja, och förbättrar, ja. Så blir det bättre. Så det är liksom... Inte försöka komma med argument med att jo, jag har rätt, det är så, nej. Ja, precis. Eller typ såhär, men sluta då, bli upprörd över grejer. Det är så här, men vad fan, det är väl inte ett jävla påhopp. Du säger det fel bara, det är allt det här. Det är inte mitt fel. Sluta säga det fel och ska sluta säga någonting. Det är ju fortfarande vad det är, liksom. Ja, nej. Nej, och sen det är väl samma människor som stod där och garvade och tittade på spelkaraktärer med stora tuttar var ju såna här som... skulle ställa 20 frågor åt den när man skulle sälja ett spel. Och det var det som var så roligt, att det liksom, de kom fram med det här spelet ska jag ha, så jag behövde inte göra något sälj, jag behövde inte förklara någonting. Nej. Men också när man står och letar fram skivan, alternativt plockar fram nya förpackningen, så är det liksom, ha, vem var bossen på den andra banan i det här spelet då? Vad gjorde den här spelkaraktären? Och det, så, ja, men... jag har spelat spel, jag lovar. Så det, åh. Åh, jag blir så trött. Ibland funderar jag på om de bara anställer folk för att jobba i en kassa. Ni ska veta om man trycker på knappar och tar betalt och har någorlunda kunskap på matte när jag var in dit. För det kändes lite så när man pratade med vissa. Så men att folk kommer där och förväntas att ni ska vara en jävla spelgurus. Det är så här, och det gör de inte. Det är bara när du står där, misstänker jag. För att det är så här, nu ska du minst få bevisa att du kan spela du också, bara för att du inte har en pillisnork. Och det är så här, men sluta, det är så jävla dumt. Det är så här, men sånt där också. Vad gjorde den här bossen? Inte fan vet jag har inte spelat det där spelet. Nej, men det är det som är grejen. Är här... Allra helst nu sen jag kommit i singelvärlden. Ja, välkommen tillbaka. När man har varit ut och... Ja, men precis. Tackar. När man har varit ute och träffat folk. Och jag trodde att det var enkelt att hitta spelkillar. Ursäkta, men det är fan skitsvårt. Ja. Alternativt det... så ligger jag på en annan nivå. Så jag... Du är för bra för dem, helt enkelt. Du är för nördig. Du är för intimidating. Det är så här, fan, du kan ju mer än mig. Det blir kul. Min maskulinitet hotas avsevärt av det här. Så jag klarar inte av att tillsammans med det. Jag vet någon som jag var ut med en sväng och på att prata om det här med spel och grejer. Så bara, nej, men jag har projekt och duk hemma och jag kör PS4 och ursäkta. Allt det här. Och ja. Jag har typ 3 maskiner. Och så försöker man göra huvudräkningen i liksom steget huvud och bara säga, ja, jag har 17. Ja. Och så, för att inte säga det på ett spydigt sätt, att typ, haha, vad några du har, så bara säga, nej, men jag tror jag har 17 maskiner hemma. Ja.
Jag vill säga, aha, nu vill inte jag prata spel mer. Nej, okej. Okay, det är så konstigt. Det är så här, åh, för fel på människor. Så nej, jag vet inte. Jag har inte riktigt lokaliserat det. Jag har försökt att liksom få koll på varför är det så läskigt med tjejer som spelar. Antingen så är det att de kan för mycket och man vill inte prata om det, för då är man inte lika bra själv. Eller så ska man försöka sätta dem på plats. Nej, jag förstår inte. Jag tror att det blir en sån här, ska man säga... Det har blivit en utökning av den här klassiska jag måste vara bättre än kvinnan grejen liksom. En kvinna får inte tjäna mer. Mm. En kvinna ska helst inte vara längre än en själv och får absolut inte vara starkare. Jag är 83. Precis. men förstår du? Alltså, alla de här sakerna som pojkar definierar som manliga. Mm. Om en kvinna kommer i vägen och på något vis är bättre på en själv i det, då blir hon bara osäker och tycker det är jobbigt istället. Och nu är det med utökningen bättre på spel. Ha fler konsoler. Mm. Ha spelat fler spel. Det blir så här. Det blir någon form av konstigt tabu för alla de här rädda små pojkarna. Nej, men nej, nu blir det jobbigt. Nu känner inte jag mig lika manlig längre. Eller nu känner jag inte mig så manlig som jag gör i min fantasi. Därför att nu kommer verkligheten ikapp. Så nu har jag ingenting att backa upp till mig. Nej, men jag tycker att det är så konstigt. Alltså det positiva med utvecklingen i och för sig kan jag känna. Alltså från när jag började på den spelkedjan för typ 9-10 år sedan. Nu har jag bytt jobb och jobbat där ett tag. Mm. Då var det ju lite mer att man var... Ja, men det var något så här spännande och exotiskt. Det var inte så många tjejer som hade börjat jobba där då. Och det var inte så många tjejer som syntes runt om i spelvärlden överlag. Alltså, jag menar, streamers och sånt där fanns ju inte alls då. Nej. Och jag menar, idag finns det fler. Och det är inte lika mycket det här, hon är ett objekt som går att titta på. Och jag tycker inte riktigt att det är samma tryck på det, alltså runt om online heller. Visst, det finns knappskallar och folk som inte borde ha tillgång till tangentbord, men jo. Det är liksom inte samma att det ska hamna i något sexuellt fack, utan det är liksom tjejer får vara där. Precis, ja. Hur har du uppfattat det då? Alltså just så här, i ditt privatliv när du umgås med människor och så, när det kommer till spel och så. Hur är det någon skillnad på för, ja men låt säga 10 år sedan från hur det är nu? När du pratar spel med killar och främst liksom. Jo, men alltså det är väl... Alltså samtidigt så vet jag inte om det har någonting med ålder att göra också. Jag menar, nu börjar man ju ändå ha varit med några varv runt jorden, tänkte jag säga. Men det är liksom... De som jag har runt omkring mig nu och visserligen som jag hade runt omkring mig på den tiden också visste ju om hur mycket jag spelade och vilken slags nörd jag var. Ja. Men det känns liksom inte lika konstigt idag. Är det för att du har vant dig vid det? Alltså att du personligen har vant dig vid det, eller känns det som att klimatet har förändrats? För jag vill gärna tro att klimatet har förändrats, särskilt med allt som har hänt på sistone och sånt där. Hej varvande bil. Särskilt med allt som har hänt på sistone. Men när vi har liksom, vi har MeToo, vi spelar inte med. Vi har jättemånga så här kampanjer och liksom rörelser som har kommit upp till ytan, får man väl säga nästan. På sistone, de har ju varit med så länge, men de har ju fått väldigt mycket medieuppmärksamhet på sistone överhuvudtaget. Och det bör ju ha förändrat en del också, tycker man. Jo, men har känt av det nog? Absolut. Alltså det är ju... Sen vet inte om det beror på vilken typ av person jag är också, men alltså om man tänker som min Twitch-kanal och sådär, visst att det kommer folk ibland som aldrig har sett mig som slänger in någon kommentar om hur man ser ut. Och jag menar, det är det väl även för killar, så att det är väl ingen större skillnad egentligen. Men jag tycker som sagt inte att det är lika mycket tryck på du ser ut så här, så därför är det så här, utan det är mera fokus på vem man faktiskt är. Vad man spelar och allt det där liksom. Ja, mm. Så det tycker jag är... Eller känner jag är en skillnad i alla fall. Sen kommer det väl alltid sådana puckon som... Och ursäkta dem som tycker att hon gjorde en bra grej. Jag förstår hur ni tänker. Jag håller inte med. Anita Sarkeesian. Alltså när det kommer sådana så känner jag bara att det motarbetar hela syftet med liksom det som vanliga kvinnliga gamers försöker att göra. Och bara normalisera. Det känns som att hon... Jag har tittat på en del av hennes grejer och så. Och samtidigt som jag definitivt delar hennes... ska man säga grundkoncept inriktning, så håller jag absolut inte med om hon väljer att
bemöta det. För det känns som att hon letar fel och försöker skapa problem där det inte finns några. Och ja, ja, visst, det där kan folk säkert bli jätteupprörda över att jag som kille sitter och säger det. Men faktiskt, det finns en tjej som har en kanal som pratar om sånt här. Som är helt fantastisk. Där hon totalt sågar Anita Sarkeesian. Just för att hon försöker hitta fel i allting. Och det pratar bland annat om Overwatch. Om hur karaktärerna är sexualiserade där. Men då glömmer de bort helt och hållet att nämna att vi har en av kvinnorna som är supermusslig och lyfter skrot och är liksom större än många killar i spelet. Vi har en kvinna som är lite kurvig och har vinterkläder på sig. Mm. Och istället fokuserar man på de som har tajta kläder, vilket det faktiskt finns en... Ja, jag fattar att det är lite fanservice i det också, men det fyller fortfarande en praktisk och relativt rimlig funktion. Mm. Och det är väldigt starka kvinnliga karaktärer, lik förbannat. Inte ett ord om att vi har ett gäng män som har bara överkroppar med orimligt stora muskler och är jävligt fit liksom. Och att det skapar konstiga ideal eller någonting sånt där. Utan det är liksom bara fokus på hur kvinnorna är missrepresenterade där. Och så glömmer de helt och hållet bort att det där är ett av de mest inkluderande och mångkulturella spelen du har idag. Ja, jo, men absolut. Det håller jag fullt med om. Och allra helst just det där med... Alltså, så som män görs i spel, det är väl enormt orealistiskt. Alltså, ja. Och då känner jag liksom att ja, men bara gå och peta på en kvinna där och kolla hur hon såg ut. Jaha. Om man säger så här, och det handlar inte om att man drar bort fokuset från att kvinnor sexualiseras i spel. För ja, det existerar i allra högsta grad. Det har blivit lite mindre, men det finns ju fortfarande kvar likförbannat liksom. Och det handlar inte om att dra bort fokus från det med att så här, ja, men männen är inte så jävla bra porträtterade heller. Det handlar liksom inte om det. Det är bara det att vissa personer måste välja sina argument bättre. För där säger de att det här spelet är rakt igenom sexistiskt mot kvinnor. Men de glömmer bort att säga att det är det mot män också. Och det är fortfarande en parentes som måste tas upp om man ska vara trovärdig i deras argument, tycker jag. Så, och Anita Sarkeesian är bra på att göra det. Hon förbiser allt annat och förklara bara problematiken. Alltså hon säger liksom att det här spelet har en problematik, men hon väljer bara fokusera på en del av problematiken. Så hon liksom, det känns som att hon går in för på ett helt fel sätt bara för att göra det till en sån här feministgrej, om vi får säga det då. Och då tycker jag att det här är jättesynd, för att hon skulle kunna nå fram så mycket bättre. Det hon kommer göra nu, det är att göra de som behöver höra det här ännu mer emot henne. Och då har hela den retoriska liksom, det retoriska projektet gått om intet, därför att ingen kommer att lyssna. De kommer att ha feministerna som sitter där och klappar händerna och tycker att det här är jättebra, men de behöver inte höra det här, de vet det redan. Mm. Och då är det liksom helt bortkastat bara, så det stör mig. Och sen kan jag känna bara ett sånt koncept, jag menar, det är i alla fall så som jag fungerar, det här att om man nu känner att man är inne i ett space av något slag, säg spelvärlden, om jag skulle känna jag är inte riktigt helt hundra välkommen här, så skulle jag väl för allt i världen, i alla fall som jag känner, bjuda in till diskussion. Ja. Och där känner jag också att hon gör fel när hon väljer att stänga av kommentarer och grejer. Alltså det är så här, okej, ja visst, du fick extremt mycket saker du inte skulle få. För att, absolut, jag menar, hon fick ju genomgå extremt mycket som jag absolut inte håller med om. Nej, det är inte rättfärdigt någonstans. Så det är, återigen, men det blir liksom, den här öppna dialogen kring samtalsämnen behöver finnas där för alla parter. Nu blir det bara en monolog från hennes sida. Hon som bara säger saker utan, och det får stå emotsagt då. Enda gången folk kommer kunna diskutera det på diverse forum, och det blir liksom fel på något vis, därför att hon behöver ändå ha en roll där också. Och jag säger inte någonstans att, det tror inte du gör heller, att det är hennes fel. För det är ändå, det säger ju en del om hur spelkulturen ser ut när hon måste stänga av kommentarer. Därför att annars får hon en massa dödshot och skit och saker som faktiskt bryter ner. Det spelar ingen roll hur tjockt skinn på näsan. Det kommer fortfarande vara jobbigt att bara behöva höra en massa sånt. För det blir liksom 95% är ju sexistiska påhopp och mordhot och grejer. Och det är liksom, man orkar inte till slut då. Nej. Och det är så synd, för de förstör ju, det är ju snarare de här arga småpojkarna som förstör dialogen. Hon är ju dock den som måste ta fatta valet att stänga av kommentarerna i det fallet då, liksom. Och det är ju deras fel rakt av. Så det blir liksom, det blir en ond spiral på något vis. Det blir en synergi som inte alls är trevlig.
Nej, men absolut. Och där förstår jag, alltså, nu är det absolut inte samma sak överhuvudtaget, men jag kommer ihåg, om man ändå ska dra liksom någon liknelse till att vara en vanlig gamer som inte syns i YouTube-världen på det sättet, så var det när jag spelade online på 360. Oh, Ja, Xbox. nu snackar vi tillbaka. Det är snart så att man bara kan kalla det för retro, va? Ja, tror det. Det är faktiskt två generationer. Nej, vänta, nej. Ja, 360, nej, det är bara förra generationen, så Ja. vi får ge några år till. Okej då. Nej, men då i alla fall när jag körde online där, då slutade det faktiskt med att jag blev avskräckt. Jag slutade använda headset, jag slutade skriva med folk. Jag spelade online, men jag var inte där. Nej, precis. För att det blev på en sån ohållbar nivå då att folk kastade liksom Xbox Live-koder på en. Man liksom var... Det var någon sån här trofégrej och det pallade inte jag. Nej. Men då var det lite grann mitt fel. Där gjorde jag egentligen samma sak som jag anklagar henne för, att jag stängde ner. Jag bjöd inte in till någonting. Jag försökte inte bevisa att jag är här för att jag gillar spel. Låt mig vara. Men samtidigt, det är inte ditt ansvar heller. Du ska inte behöva försvara dig själv eller leka advokat till dig själv varför du gillar spel. Du spelar ett spel, det ska vara liksom argument nog. Men det är så synd att det ska behöva vara så. Jag förstår hur du tänker, jag håller med. Man vill kunna öppna upp för någon dialog och skapa någon form av förståelse. Men samtidigt, det är inte din skyldighet att behöva bevisa att du tycker om spel. Precis som kidsen i butiken frågar, vad gör den här bossen? Vad kan den här karaktären göra efter den här leveln eller någonting sånt där? Det ska inte behövas. Du ska inte Nej, behöva men precis. bevisa. Där känner jag väl att den skillnaden finns ju nu. Nu när jag kör på maskinen och kör online idag så är det liksom inget konstigt. Det är ingen som skriker "Åh, kom hit och lyssna, det är en tjej här." Det är Nej. liksom, man bara spelar. Ja. Och det känner jag väl är det positiva i hur utvecklingen har blivit. Att nu känns det som att även om det kommer folk ibland som slänger ur sig dumma grejer, men man är liksom mer välkommen än vad man var förut. Det är mer ett undantag än en regel kanske, nu för Ja, tiden. men jag tror det. Ja, men det är skönt. Om jag får bolla tillbaka då. Absolut. Hur uppfattar du tjejer i spelvärlden som kille? Som spelare. Jag går inte in särskilt mycket för det. När jag satt och diskuterade i diverse forum och sådär, så läser jag alltid kommentaren, sen svarar jag. Och sen kollar jag efteråt om det är kille eller tjej, därför att det är helt oväsentligt. Det är en åsikt som någon person har och det är den åsikten jag kommer svara på. Tycker jag inte om den, då svarar jag därefter. Tycker jag något helt annat, så svarar jag därefter. Håller jag med, så svarar jag därefter. Alltså förstår du, det är liksom, könet har liksom ingen betydelse. Och jag kan tycka, enda gången könet har lite betydelse, tyst hunden. De låter utanför. Oh. Enda gången könet har betydelse, det är om man kollar på till exempel en stream eller någon Let's Play-video. Därför att det kan vara skönt som omväxling att höra en kvinnlig röst istället. Sen är det, och det är bara kosmetiskt. Det är bara kosmetiskt. Jag vill bara höra en annan röst än killar som sitter och låter hela tiden. Sen skiter jag att det är en tjej liksom. De spelar spel och jag har sett fantastiska prestationer av damer i både Awesome Games Done Quick, i Let's Plays, och det finns några som är hutlöst roliga som jag älskar verkligen. Och det är liksom, det har aldrig varit en fråga om det är en kille eller tjej när jag letar efter kvalitativ underhållning i spel, så sett, när det kommer till streamers och Let's Plays, utan det är bara att jag vill ha en variation på rösten i princip. Så det, Ja, men det är väl ett sunt sätt att se på det. ja, för jag tycker att det är liksom, jag tänker inte köra den här, det är 2018, kom igen människor. Men faktiskt, lite så. Det är så här, jag menar, spelindustrin har funnits med hur länge nu? Jag menar, vi hade den ett par år innan, vet du, spelkraschen 83. Och nu är det, vadå, 20, 30, jag kan inte räkna, 35 år senare. Och det är fortfarande som det är. Visst har det blivit bättre, det har det. Men seriöst, vi borde kunna sätta ribban lite högre för det liksom. Och att tjejer kan spela spel, det bör de flesta fatta vid det här laget liksom. Jag förstår inte hur det kan vara ett problem bara. Det är liksom, det är ungefär som när företag säger, ja, men här har ni tjejvarianten av det som annars var för killar. För nu är det rosa eller rött istället. Eller det här är den manliga. Ja, du har ju, vet du, det manliga leggings till exempel. Meggings eller vad de heter, Har du kommit leggings. igen nu? Det var fan mer än Jajamensan. vad jag visste. Oh ja, för du vill inte såra någons maskulinitet, så du måste ju kalla dem för något manligt och coolt och ge dem lite blixtar och grejer så att det blir häftigt istället. Nej, men lite så. Nu skäms jag över mitt huvud och min första tanke blev hur är de sytt fram? Alltså är det extra sömmar? Snackar vi mer tyg eller är det alltså konkret bara leggings? Förhoppningsvis har de någonting över, men frågan är vad.
I need to know. Ja, okej, okay, nu kör jag efter det här. Kolla manliga leggings. Googla såhär, manliga paket i leggings. Jag tänker på att jag sitter på kompisens dator, det är inte min search history, det är lugnt. Ja, men då så. Jag har ett par leggings, de är jättesköna. De har strumpor på också, jag hade gärna sett att de var utan det. Men det kan inte göra så mycket åt nu. Och de har inget problem med. Nej. Paketmässigt. Det är liksom, för de är elastiska, det är inte som att det stramar åt eller någonting. Nej, jag tänkte så här, manlig camel toe är väl inte att föredra. Nej, det blir mer så trapetsbyxor då liksom. Ja. Så jag menar, du vill, har du leggings på dig, har gärna någonting över typ. Och du kanske inte ska sträcka dig bakåt liksom. Det är så här, jag sträcker mig för en nyvaken sträckning. För då kommer sina, men vad heter det för något? Labyrint med vad heter han, vår bortgångna vän. David Bowie. Ja. Där har du paketens paket. Ja, jo. Det ser ut som att smuggla potatis i kalsongen liksom. Det är så här. Det är så massivt och icke osynligt det kan bli verkligen. Och det är så här, nej, det här är bara konstigt. Det är inte riktigt så illa, men det blir väl lite trapetsbyxa av det. Men jag brukar ha shorts eller något sånt över när jag använder dem i så fall. Så det, jag har ju inte bara leggings, det har jag aldrig tyckt om. Varken på mig själv, på någon annan kille eller på någon tjej för den delen. Få tjejer kan backa upp det och få det så snyggt ut, men ja, jag har lite svårt för det. Bara leggings, det känns som så här, du går runt i tjocka strumpbyxor, det är typ det du gör. Ja, och, hur bra som helst. Och hur många... Hade jag kunnat ha pyjamasbyxor på mig offentligt så hade jag haft det. Ja, men de är ju slappa i alla fall, de hänger lite grann, eller? Ja, mina är helt fullspäckade med mussepigga ansikten och ser verkligen ut som pyjamasbyxor. Nej, men nej, jag, motivet kan vi diskutera. Men de är fortfarande slappa, det är luft mellan benen, förstår du? Ja. Inte mellan benen, det är lite konstigt. Luft mellan benen och byxan. Jag hängde med, det är lugnt. Jag sätter en 18 plus på det här avsnittet. Vet du det? Ja. Nej, men så... Nej, men där är det ju faktiskt, om man, bara som jag kom på nu när vi pratade kläder. Kedjan som jag jobbade för gillade jag ändå när det gällde just klädesmässigt. De hade ingen skillnad på tjej- och killtröjor, utan det var liksom samma kläder för alla. Storlekar var det liksom. Mm. Ja, det var bara välja storlekar. Det var väl något försök de hade att göra någon tjejvariant, men det visade sig att de var ju liksom så felsydda så att det såg ut som magtröjor på alla, så att det tog de bort. Ja. Ja, jag kan köpa olika slag på t-shirts till exempel. Mm. När det kommer till män och kvinnor. Därför att det är nog skönt att kunna ha något som sitter lite mer figurnära om man vill det liksom, sånt där. Och då har du, men du vet ju, de ser lite annorlunda ut. Det är liksom, det är av praktiska skäl, så det är inget annat liksom. Så det är inte som att du köper en skitcool Megaman-tröja till killen liksom, eller till dig själv, och tjejen får köpa en jävla My Little Pony eller Nintendogs i rosa liksom, utan det, yes. Det spelar helt i guldet för övrigt. Men förstår du, så det blir inte liksom den här köns fördomen kring det liksom, den typen av könsfördelning, utan det är mer bara att vi ser olika ut i vår design liksom, så det, då finns det. Nej, men det var en väldigt liksom bekväm grej att behöva. Man blev liksom ingen skyltdocka som skulle stå där, utan det var liksom samma kläder för alla. Och samma sak man och sånt där jag varit på när... Nu ser det väl olika ut när man går på såna här typ Comic-Con-grejer, för där är det väl... Jag vet inte hur vanligt det är i Sverige. Jag har inte sett någon i Sverige, men såna här booth ladies som finns i USA. Oh. Jag tror väl att de har fått stryka på foten på ganska många ställen, om jag inte minns helt fel. Det hoppas jag lite. Men då har det varit representanterna för företagen och grejer som har varit där jag har varit, det har ju liksom bara varit samma sak för allihopa, tjejer, killar, spelar liksom ingen roll. Nej. Och det tycker jag också är bra, för att det kan väl enkelt säkert bli så att ska man sälja in en produkt, så det är väl det här klassiska inom marknadsföring, sex säljer liksom. Ja, precis. Och tyvärr så kommer vi konsumenter godkänna det beteendet också genom att köpa skiten trots... Ja, förutom H&M:s julreklamer som vill att folk ska med bilar så de... Oj, nu hackar du en massa, vad sa du? H&M:s julunderklädesreklamer fick de dra in för kraschade med bilar, var det senaste jag hörde. Men låt, okej, jag tänkte säga låt dem krascha, men det är synd om alla oskyldiga som drabbas i det också. Men annars, låt dem göra det. Det är så löjligt. Det har ju liksom jag satt i en bil förut när jag jobbade för en målarfirma. Du kan gissa vad det var för typ av hormoner som var dominanta där. Vi åker förbi i bilen. Jag och medelålders halväckliga, vi har gett upp på livet män. Och så cyklar förbi en tjej som... Hon är inte för ung för mig, men... Nej, jag är
jätteintresserad av så pass unga tjejer, för jag vill ändå att det ska finnas någonting i huvudet liksom. De ska ha någon form av erfarenhet. De sitter och tokstirrar på henne och håller på att köra av vägen och grejer. Och det är så här, hörru gubbjävlar, hon är gammal nog att kunna vara eran dotter. Förstår ni hur jävla äckliga ni är just nu liksom? Men uppskatta estetiken, fine, men bli inte så jävla hänförda som ni glömmer bort att ni kör en bil. Det är liksom så här, eller ni säger jag nu, men han som gjorde det. Det är så här, vissa förblir liksom 12-åriga oskulder, känns det som. Allting är jättespännande. Ett par bröst är liksom fucking Narnia liksom. Det är så här, ja men det känns ju så. Det är liksom, ni är vuxna, ska inte ni ha lärt er det här vid det här laget liksom? Ni har väl haft någon erfarenhet eller... Jag är verkligen helt förbluffad. Jag kan sätta mig in i många tankegångar och sådär. Jag säger inte att jag gör det till 100% helt korrekt, men jag kan ändå föreställa mig någorlunda. Men jag kommer nog aldrig förstå det där. Nej. Att man sitter som 30 plus liksom, för det är väl typ 30-50 säger vi då liksom, bara för att välja en grupp där nu liksom, som är så pass hormonstinna och liksom sextörstiga, så att så fort de ser ett par kvinnliga kurvor, då blir de helt jävla till sig. Det är liksom, det är bortom mig verkligen. Jag kan inte sätta mig in i det. Spelar ingen roll hur livet fantasi jag har. Men kan det inte vara lite därför också, om man tänker den åldersgruppen, ja, självklart yngre också, om man, varför vissa spelkaraktärer ser ut som de gör? Jo, det känns väl som att de riktar in sig mot en särskild demografi liksom, när de skapar dem. Och samma sak där, vi godkänner beteendet liksom, genom att de får se ut som de gör. Och det, det är jättekul när de har analyserat sånt här också. Kolla på så här chest plates. Eller breast plates kan man bara kalla dem istället. Och det är så här, skulle en kvinna ha en sån rustning på sig, eller förlåt, bepansrad BH kan vi kalla det. Ja. Sporttopp. De skulle få bröstkorgen fullkomligt jävla kluven om de fick ett slag där på då, just för att du har den metallen som går in mellan brösten. Därför att du får en spets som går rakt in i din bröstkorg då liksom. Det är inte praktiskt någonstans. Nej. Och det är så kul när de har liksom gått igenom allt det där, just så här, det här är jätteologiskt överhuvudtaget. Och jag menar, visst, det vet vi, det är ologiskt. Så kan inte springa runt en jävla fan plåt BH och en jävla tygstycken här och där och tro att det har superskydd liksom. Men det är så kul när de går in på det och faktiskt börjar liksom peka på de där sakerna, för då märker man hur jävla löjligt det är egentligen. Ja, men det där tycker jag väl typ som Blizzard är väl ändå väldigt, väldigt duktiga på det där. Men jag har för mig, jag kan ha fel, så att det är lite en caveat med det här, men att det var någon som visade en karaktär på WoW när det var liksom, ja men det här är hyfsat bra skydd, dadada, och då var det liksom full klädsel. Mm. Och sen det som man hade maxat på vad det gällde liksom att klara sig, då var det precis som du säger, ett tyg skynker liksom för höfterna och så. En metall BH, det var så här, jaha. Om man ska säga, Blizzard var jättebra på det där med WoW. På WoW-tiden, då var det jättemycket sånt där. Och de satte ju en, jag ska inte säga att de satte en standard, men de blev, jag ska inte säga att de blev laughingstock heller liksom, men vad ändå det här, när man skämtar om att ju bättre rustning du har som kvinna, desto mindre, desto mer hud visar du. Det kommer ju rakt av från Blizzard liksom. Och jag menar, allt gott om Blizzard överlag, för de är skitduktiga. Vi pratar superkompetenta story författare, art designers, allt det där liksom. De är enorma verkligen, jag älskar dem. Men när det kommer till de där grejerna, där känns det så jävla förlegat. Men även där har de blivit bättre liksom. De gör ju, de förändrar ju saker ändå. De lär av misstagen liksom. Ja, det här var ju några år sedan, så att jag spelade inte på själv, så att det kan säkert ha blivit annorlunda. Jag tyckte bara att det var hysteriskt. Jag såg det. Jaha. Jo, där. Det är som de har ju det som jag har sagt i alla fall. Förr så var det tydligen okej att det såg ut på det viset. Vad har mobilspelen för ursäkter? De har, jag såg någon reklam för något spel där man är, det hette Goddesses någonting, Battle Goddesses eller något sånt där, jag kommer inte ihåg. Och det enda du får se i trailern är en tjej som går och svajar som fan på stjärtbaneret. Man ser bara bakifrån. Det är inte det här över axeln perspektivet heller, utan det är tredje person rakt bakom. Du zoomar in på WoW liksom så här. Och så går hon långsamt och det är så här, jag undrar vad folk kommer titta på.
Ni kan ha liksom så här, ni kan ha Hitler flyga förbi en rosa helikopter och äta gummy bear, så ingen kommer reagera, därför att alla kommer titta på de där två jävla stjärtskänkena som svassar framför blicken på er liksom. Det är det folk kommer se. Och sen klipper de liksom, så du får se, ja, inom situationssäcken, får se olika omgivningar och fiender och sånt där. Men hon går alltid i förgrunden med en obruten animation, fast i olika, aha, utrustning. Men det är alltid, ja, den jävla stjärten där. Och du kan ge dig fan på att det är så här transparenta tygskynken och grejer och stringtangarrustningar och sån här skit. Så det är liksom, vi ser vad ni gör. Det är, men det var fan som jag körde, jag fick testa Nier Automata nu. En sväng hos en kompis. Ja, men fantastiskt kul spel, jag älskade det. Men så var det vid något tillfälle när han sa, men håll in den här knappen, Emma. Jag höll in. Hon exploderar och hon förlorar kjolen. Och jag bara, åh. God, det var så bra. Tills det här, varför? Ja. Och så han bara, men det blir med. De har en achievement där du ska kolla upp under kjolen 10 gånger. Och jag bara, wow. Ja, men det är också att man gör det till en achievement. Det är så här, det spelet är jättehäftigt. Jag älskar Platinum Games. De brukar vara skitduktiga på det de gör. Jag älskar Vanquish. Bayonetta var awesome. Säg vad vi vill om det. Men det är fortfarande skitbra gameplay och spelmekaniken är fantastisk i det. Ja, men det håller jag med om. Jag tycker faktiskt, hands down, jag tycker hon är big, så att alla som vill hata på mig för det gör det, men jag tycker hon är cool. Ja, ja, men det har vi det också. Men det ser ut som en spindelkvinna, det är orimliga proportioner och ja, det är en hel del fanservice i det, men hon är fortfarande en stark kvinnlig karaktär. Det kan ingen ta ifrån henne. Och det är det de glömmer. Man väljer att fokusera på de negativa sakerna och så blir det bara fel istället. Man glömmer bort helhetsbilden och man måste ha en sån, så man kan inte bara cherrypicka liksom. Men Platinum Games är duktiga på spelen de gör. Och de ligger ju bakom Nier Automata också. Jag recenserade det för varvat. Jag tror jag gav den 8 eller någonting sånt där. För det är ett väldigt bra spel. Men själv tyckte jag att det var, ska man säga, det var den här begåvade personen som man känner, som egentligen är jävligt tom på insidan. Alltså, du vet, det finns inget djup hos människan och hen är väldigt, väldigt tråkig och intetsägande. Men de är begåvade som fan. Så känner jag med Nier Automata. För när jag märkte att man kunde köpa troféer, då tänkte jag att nu skiter jag i det här. Jag tänker köpa alla. Och så tänker jag ha en skam platinum trofén bara för att man kan köpa spelet. Men jag är beredd att vara, vet du, budbäraren i det fallet, bara för att visa hur jävla sopigt det här är. Det har ingen som helst inmärkan på någonting. Ingen bryr sig. Men det är fortfarande kul att bara få liksom, ja, men så här jävla sopigt är. Du kan köpa troféerna, du behöver inte ens jobba för dem. Det är skitdåligt. Och jag fastnade inte särskilt mycket alls för det spelet. Det var kul att spela, men jag tyckte det var alldeles för litet område. Och storyn blev bara intressant i sista delen för mig, tror jag. Ja, jag har inte kommit riktigt så långt. Men det jag har kört var bra. Ja. Det är lite hattigt nu när man håller på att flytta fram och tillbaka varannan vecka. Så jag hinner liksom inte sätta mig in i spel just nu. Då ska jag inte färga dig för mycket med mina åsikter om det då i så fall. Men som sagt, det är fortfarande ett bra spel. Det är skitschysst gameplay och sånt där. Och Jesus, de har kastat in så otroligt många olika spelelement. Du har liksom det här utforskandet i tre dimensioner. Du har sidescrollande, ja, 2,5D blir det väl då. På sina håll. Du har shoot-em-up-upplägg i flera olika liksom, vinklar, om man säger så. Liksom. Det är dels uppifrån och ner, det är, jag tror det är sidescrollande också. Och så sen lite mer tredimensionellt. Så det har jättemånga olika inslag i spelet som fungerar jättebra. Så de har verkligen lyckats med det också. De har inte kastat in det bara för att, utan det är fullt fungerande, genomtänkta spelmoment med väldigt bra spelmekanik så sätt. Men jag vet, jag fastnar aldrig för det riktigt. Och sen när folk börjar hyllar och prisar ut i skyarna, då blir jag ännu mer anti på något vis. Där har jag kvar min trotsiga tonåring. Förbannade hipster. Ja, men där sitter min trotsiga tonåring kvar lite grann. För då blir det så här, överexponering av någonting och jag kommer tröttna. Det tog mig ett halvår innan jag ens rörde Skyrim, kan jag säga. Därför att folk var ju eld och låga när jag släppte, så det är så här, jag skiter i det här. Sen spelar det långt efteråt, för då hade folk slutat tjata om det. Och då var det liksom, okej, men nu kan det få bli en genuin upplevelse. Inte någonting som adopteras av vad alla säger online liksom. Nej, och det, där har vi ju, som jag sa till dig innan vi började med starta igång själva podcasten, så sitter jag och kör Hyrule Warriors till Switchen nu med min kompis. Ja. Och där har de ju, jag vet inte hur resten av världen uppfattar henne, för jag har inte suttit så mycket på forum när det gäller just att kolla. Zelda är ju ett av mina absoluta hjärtebarn, så att jag försöker hålla mig borta från diskussioner kring Zelda. Jag vill liksom uppleva det själv. Jo, men det är helt rätt. Så att utannonseringen av Linkle, alltså den kvinnliga Link. Ja. Jag har svårt för henne. För mig blir det
könskvoteringsgrej. Hon ska vara där för att alla klagar på att Zelda inte är stark nog, typ. Så att här har ni en tjej Link. Och jag har aldrig haft något behov av att ha en kvinnlig Link. Nej, det om något känns ju som... Det blir så här, det är ungefär som artig rasism. Mm. Någon ser någon med en annan hudfärg. Och så börjar de prata långsamt och jättetydligt. För uppenbarligen kan inte de språket då. Ja, men förstår du, det blir den grejen. Och jag menar... Fan, folk behöver läsa på. Zelda är ju skitstark. Hon kanske inte har fått porträttering att vara jättestark i alla spel, men det finns... Jag menar... Wind Waker. Mm. Hon är inte så tafatt där, liksom. Spoiler alert. Ja, nej, men jag nöjer mig där bara, liksom. Så får folk se själva. Men jag menar, där är hon ju definitivt stark. Och hon har porträtterats som väldigt stark karaktär många gånger, så... Jag skulle snarare säga att... Både Wind Waker, Twilight Princess, Ocarina of Time. Ja. Det finns ju... Helst. Ja, jag menar, det är så här. Nej, Linkle känns bara överflödig. Det känns som en nödlösning för att verka inkluderande istället för att göra den kvinnliga karaktären som alla vet vem där, som spelet har i namnet, och göra henne till mer prominent, eller vad heter det för något, alltså framträdande karaktär, liksom. Sådana, till exempel... Det uppskattar som de har gjort i Breath of the Wild nu med DLC-grejerna. Det är ju kalas. Jag har inte spelat dem alls, så du får gärna berätta lite grann om dem. Ja, det är ju någon av dem nu. Jag har knappt spelat någonting av det nu på bra länge. Men då kan du vara Zelda. Ja, det är skitschysst. Ja, men precis. Springa runt i världen. Kör på. Så att det är ju den versionen av Zelda som är i Breath of the Wild som man kan köra. Och det tycker jag är kalasbra. Sådana grejer är jag jätteöppen för. Kör på. Bring it. Då måste jag fråga lite grann. Utspelar det sig i samma tidsperiod då? Det ska du väl göra. Jag är osäker på... Jag har köpt alla DLCs, men jag har inte spelat dem. Ja, ah, bra jobbat. Ja, men faktiskt. Jag har liksom förgrundat. Jag har barn, okej? Okay? Nej, men det är några grejer som utspelar sig innan själva spelet börjar och andra grejer som är efter. Ah. Så att, osäker på vilken av hållerna som Zelda är i. Men... Får hon ha en ganska bred tidsram att röra sig i Breath of the Wild, så jag tänker att... Jag försöker undvika spoilers nu också, men ja, det är saker i det spelet som är shit and storyn. Nej, fan. Ja, nej, men så det är schysst, för då får man ju åtminstone spela som den väldigt framstående kvinnliga karaktären i spelserien som har varit med sen, vet jag, 86, 87. Ja, men det ska vara någonstans där. Så det är definitivt det. Men det gillar jag också, alltså hela utvecklingen de hade av henne. Well, att se personlighet, man fick se känslor, man fick se det här håller jag på att fightas med invändigt. Det är inte så jävla lätt att springa runt och vara prinsessa. Nej. Så att de liksom la ett annat djup på det också. Jo. Medans Linkle i Hyrule Warriors är... Visserligen så sa min kompis en väldigt träffande grej. Han sa det att jag tror att du hatar henne för att du känner igen dig för mycket. Okej. Hon är en sån här jättehappy-go-lucky, går runt och är glad överallt. Hon har ingen lokalsinne och har en magisk kompass som hon fucking inte ens kan läsa, så hon tappar bort sig. Jag har ingen lokalsinne och jag tror att jag är ganska glad för det mesta. Så att det var väl kanske en igenkänningsfaktor i det där. Jag tänkte precis säga det. Det låter som mig fast utan det där happy-go-lucky-grejen. Jag är ganska så här bitter och... Jag skulle vilja säga bitter att jag ser... go lucky. Ja, precis. Nej, men jag är fortfarande optimistisk. Saker kan alltid bli värre. Det ska jag aldrig förneka. Ja, det var ju en släng av optimism, absolut. Jag vill säga att jag är en realist också, men det går inte idag på grund av vissa politiska influenser. Så det ordet har fått en ganska sur smak i munnen på mig nu. Men vet du, ja, jag försöker vara rationell och sådär. Men jag har noll lokalsinne och jag har noll tidsuppfattning. Jag satt och streamade igår och fick för mig, tydligen går klockan fel på min tablett. En timme för sent blir det väl. När klockan är 10 så är den egentligen... När klockan är 10 så visade min tablett 9. Mm. Och då hade jag suttit och streamat i en timme och 20 minuter. Kolla på klockan på tabletten, för det var där jag hade chatten, liksom, för jag kunde inte se den på datorn. Jag har ju bara en skärm, en sån där peasant som bara har en skärm till datorn. Och då visade den 9:20 och tänkte, fan, jag bara spelar 20 minuter. Okej, det blir bara en timme idag, tyckte jag. Det är så här, vad pratar du om? Så när jag kram med streamen efter 2 timmar, då bara, ja, nu har jag en timme i alla fall, det blir bra. Ja. Ha det bra, hej då. Och jag köpte det rakt av. Jag trodde verkligen att klockan var så mycket för att jag var så trött. Så tidsuppfattning och tid och rum är inte min starka sida, kan vi säga.
Nej, mig kan man snurra på så vet inte jag vart jag är någonstans med. Du, jag vet inte hur många gånger jag har spelat spel när jag har slagits mot något i en korridor och sen går åt fel håll när jag ska vidare. Mm. Jag kan inte. Det... Nej, jag och polarna satt och körde Resident Evil. Som jag kommer inte ihåg om det var ettan eller tvåan, men det är skitsamma. Du försvann stenhårt där, sa du Resident Evil? Mm, Resident Evil Revelations, ettan eller tvåan satt och körde. Okej, ja. Och... jag tappar bort mig i en korridor. Och det liksom, jag vill inte säga någonting heller, för jag tänkte han ska gå säkert in, kollar inte på skärmen, det är lugnt. Ja. Gick fram och tillbaka i korridoren. Det är liksom, du har två dörrar, en fram, en bak. Det blir lite så USB-syndromet där. Du väljer alltid fel dörr först. Ja, nej, förlåt. Du väljer rätt dörr, tror att det är fel, går tillbaka till fel dörr, går in i den. Jag tycker att det här blir nog bra. Sen så här, vänta, det här känner jag igen några minuter senare. Så får man gå tillbaka och ta den första dörren i alla fall. Liksom. Ja, så jag kom inte ens till dörren. Jaha, nej, men det är jättebra. Det är jättebra. Sen slutade med att han lägger ifrån sig dosan och bara sitter och tittar. Och liksom, behöver vi gå och prata med någon? Jag bara, nej, jag har hittat nu. Håll käften. Det är som när jag spelade WoW med brorsan också. Han är väldigt tålmodig, tack och lov. För han sa det att men du får uppleva det här. Du får bestämma om vi ska springa vidare. För han har ju ett par månader i WoW liksom aktiv speltid. Det har inte jag. Jag kan räkna min speltid i timmar fortfarande. Så ja, det är ju fan nästan värt en applåd. Ja, om det är fortfarande tvåsiffrigt. Så applådera med måtta, kan jag säga. Och då ska vi in i ett hus och hämta ett uppdrag. En quest. Han står bara och tittar hur jag springer fram och tillbaka och missar den här enda dörröppningen som jag inte har gått igenom. Jag lovar att jag höll på. Vi pratar om ett hus, inte ett slott, inte en borg, ingenting sånt där. Vi pratar inte om någon gigabyggnad liksom. Det var ett hus mitt ute någonstans. Fortfarande två våningar. Det var liksom så här en vad heter det för något? Nu vill jag säga White Run bara därför, fast den är större men. Men det var ju bättre inte koloni, vad ska man säga? En utpost liksom. Så de hade ju byggt en så här, det var ett halvstort hus. Inte en superborg, men det var ett halvstort hus liksom. Två våningar och en hel del rum liksom. Matkällor och allt sånt där. Jag springer vilse i det där kanske 5 minuter. Och till slut frågar jag honom, snälla visa vart jag ska gå, för jag kommer inte hitta dit. Och då visar han, och då är det så här, aha, man svänger vänster, det är alltid jag svängt höger om 4, 5, kanske 7, 8 gånger jag har försökt. Och när jag har plockat uppdraget, då har han stuckit iväg redan, för jag sitter där och läser och grejer. Och så när jag är klar så frågar han lite spridigt så här, ja, hittar du ut något också? Skärpt, det är klart jag gör. Och så är det tyst ett tag och sen så här, nej, det gör jag inte. Så jag har ingen aning om jag kommer ut ur huset. Men du, tro mig, jag har lärt mig så väl vilket håll jag ska svänga när jag springer upp för den där rampen nu alltså. Nu är det liksom inbitet. Ja, oja, det kommer aldrig bli fel igen, säger jag och tar det med nypa salt. Men det är ändå så här, jag går vilse i ett hus. Korridorer, hus, det spelar ingen roll. Jag är värdelös på sånt där. Så när spel tycker, och du får utforska och upptäcka själv. Då bara, nej, jag vill inte. Det där älskar jag ju Tales of serien som är extremt snäll i det där. Ja, nej, du ska inte gå hit än. Ja, men vad bra, då ska jag inte till den byn och gå igenom någon annans. Mm. Jag menar, jag tycker inte om waypoints och sånt där spel, för det är liksom, det är spelutvecklare sätt att säga att vi är för lata för att göra en övergripande tydlig bana, om man säger så. Mm. Eller övergripande tydligt territorie, area liksom, område. Mm. Så vi kastar in waypoints så att ni ska gå rätt någon jävla gång, för annars kommer ni göra allt annat. Men det är så här, och det är på gott och ont. Det kan definitivt vara bra med waypoints, men många gånger tror jag att det används som en bekvämlighetsgrej. Mm. Och det tycker jag inte om alls. Samtidigt så är jag jättetacksam för att det finns där, för jag hade gått så vilse så annars. Mm. Oh, men jag har ju lite, men det är väl på grund av mitt lokalt bristande tålamod ibland att jag är det för fria spel, då har jag liksom hittat på 41 miljoner andra grejer och till slut storyn och då stänger jag av. Det var så jag gjorde med Skyrim också, men det är väl egentligen ett plus i kanten för Skyrim, för det är väl, jag skulle nog våga säga det enda, jag vet inte om det är de tidigare eller scrollspelen, för de har inte spelat så mycket, men det är det enda moderna Bethesda-spelet som faktiskt har lyckats få till det där med att ha en stor öppen värld som de alltid skryter om, för den vill du utforska och det känns kul att utforska den. Det upplevde jag aldrig i Fallout-spelen. Och du har ju inte det i, okej, nu är inte de som har utvecklat Prey i och för sig, de har bara gett ut det, men där vill man utforska och ta del av atmosfären, miljön, naturen, allt det där liksom. Och det gjorde jag
till förbannelse tills jag tröttnade på spelet. Jag hade inte klarat av det. Så när jag väl gick tillbaka till det något år senare, då märkte jag att jaha, jag var bara en halvtimme från att klara det liksom. Det var så mycket alls. Whoops. Ja, men för då gjorde jag bara huvuduppdragen också. Jag hade gjort allt annat, vet, Dark Brotherhood, Thieves Guild, alla de sidouppdragen som är så mycket bättre. De är så mycket bättre än huvudstoryn. Huvudstoryn, det är liksom så här en blöt form franska. En blöt form franska. Och Dark Brotherhood, det är liksom det här super tasty jävla proffsmåltid som du blir så här perfekt mätt av. Du blir inte proppmätt, du är inte hungrig när du är klar, men du är liksom bara så här superbelåten när du är klar. Jag tänker mig en lagom portion med sushi. Ja, men det kan jag hålla med. Det blir man så här lagomt mätt. Ja, men precis. Ja, vet du, Dark Brotherhood och de andra, men främst Dark Brotherhood, det är så här fin, bra sushi, en lagom portion. Säg 12 bitar och det är lite lagom sådär. Medan huvudstoryn, det var liksom 3 blöta risbollar. Det var så jävla dåligt. Och när man väl kommer till slutet, det är så här, det här är skit. Nej. Så jag spelar ju ut det bara för att OCD:n skulle bli nöjd. Liksom, att okej, nu har jag klarat spelet. Liksom. Men jag blev långt ifrån lika känslomässigt involverad i huvudstoryn som jag blev i till exempel Dark Brotherhood och alla de andra main sidequest-uppdragen liksom. Du, på tal om det med att klara ut spel, nu kommer jag faktiskt på en grej som jag fortfarande har kvar sen, alltså tillbaka just vad det gäller, och det vet jag inte om det har någonting alltså just med att jag är tjej att göra, men för väldigt, väldigt länge sedan så fick vi en Guitar Hero-kod. Okej. Och för att få använda den så fick vi stänga av alla öppna grejer, alltså vad vi spelade, våra trophies, liksom allting skulle vara hemligt. Ja. Jag har fortfarande inte aktiverat mina trophies, för fy fan vad skönt det har varit att ha haft det dolt. Okej. Det är liksom inga diskussioner med, åh gud, hur många spelar du? Ja. Man, det var himmelriket, så tips till folk som vill bli av med det, det var jätteskönt. Nej, det kan jag tänka mig. Och det har jag faktiskt fortfarande avstängt. För det är lite grann så här, spontant känner jag trophies och grejer, det är mera viktigt för mig att veta. Ja, det finns egen skuld. Jag tävlar med en kompis som trophies förut. Jag har väl egentligen gett upp på det, kan man säga. Därför att jag spelar alldeles mycket på PC nu för tiden också. Men förr då tävlade vi liksom stenhårt i det där liksom, så kunde få mest troféer och sånt där. Det var skitroligt, men då var det en grej mellan honom och mig, inget annat liksom. Nej. Och det var jätteskoj så sett. Men när man pratar om så här online-grejer och så, vet du, spelar du, hur gör du mer online-chattar nu för tiden då? Så? Jo, men nu är jag helt öppen för att vara där. För att det är som sagt, det blir inte samma hets. Man ropar inte på kompisar för att de ska höra. Kolla, jag pratar faktiskt med en tjej. Alltså, nej. Det är liksom helt okej nu. Så att jag har inga som helst problem med att spela. Och faktiskt vara aktiv online. Liksom. Nej, men det är skönt. Jag vet att när jag spelar Overwatch, jag hoppar inte ens in i chatten när jag kör med andra där. Jag tycker inte om alls hur människor är överhuvudtaget i chatta. För jag menar, vissa kan vara trevliga, ja, och det är jättekul, och det är tragiskt, för man ska inte bli så glad över att se någon tycka, ja, ah, bra jobbat, alltså du vet, rakt till dig, inte bara det vanliga GG eller GR eller någonting sånt där, utan de faktiskt säger, ja, ah, det där gjorde du bra, Zenyatta eller Reaper eller vem det nu är liksom, som är direkt riktat till dig, utan det ska bara vara så här, ah, schysst, tack. Istället blir det så här, snälla människor online, jag visste inte att de fanns. Du är min enhörning nu. Ja, men förstår du? Det är så här, ja. Så jag skiter helt i det istället. Liksom. Sen spelar jag ju mest med Team Mörda då också när jag kör. Så då sitter vi i chatten. Liksom. Ja. Men just att spela online, jag tycker inte om att vara i chatten överhuvudtaget. Just på grund av... Alltså, där beror det väl väldigt, väldigt mycket på vilka spel man spelar. Jag definitivt. Är ju väldigt, väldigt sällan så att jag spelar alltså konkreta shoot-em-up FPS-spel. Liksom. För där tyvärr kan jag känna att klimatet är sämre. När det blir kompetitivt så har folk jävligt dålig stressfaktor, tror jag. De blir lätt triggade väldigt snabbt. Ja, men och sen om man tänker COD och Battlefield och jag menar, det vet jag ju från när man sålde. Så det är ju alldeles för unga människor som spelar det där i väldigt stor utsträckning. Och de ska inte vara online. Nej, de borde uppfostras först och främst. Men jag vet inte. Ja, lite så. Känns inte så. Men på vilken plattform spelar online då? Går det att göra det på Switch? Finns det en app via Nintendo som man kan använda på telefonen då, eller? Ja. Okej, ja.
Är det på PS? Men folk använder ju inte den, utan då pratar man på Skype eller på Discord istället, för att det är så mycket enklare och alla har det redan. Ja, men exakt. Men det är så vi gör med Team Hörda också. Vi använder ju alltid Discord liksom. Mm. Det vi är just nu. Så ska man säga, in-game-appen används sällan, känner jag. Mm. Nej, men så är det nog absolut. Det är visserligen, jag kör ju väldigt... Jag har aldrig lärt mig att spela dator. Nej. Tyvärr, så jag måste ha en handkontroll. Och det är jättemånga som säger, ja, men köp en bra PC så kan du spela med handkontroll. Ja, men nej, det är inte samma sak. Nej, det är inte då ska det. Man ha mus och tangentbord, annars är man liksom 20 gånger sämre än alla andra som kör. Särskilt i spel som är designade för mus och tangentbord. Det är liksom, det, är det ja. Också. Det hänger helt och hållet på spelen som man spelar. Jag sitter ju till exempel och kör Isaac, Binding of Isaac med handkontroll. Jag har försökt med tangentbord, men jag tycker det är skitäckligt. Det går inte för mig. Nej. Jag är handkontrollsmänniska, så jag måste ha det när jag spelar det. Och det är inte ett spel som blir lidande av att använda en handkontroll heller. Men som du säger, FPS-spel och sånt här, det är ju kört. Där måste man ju ha en mus för att sikta. Särskilt om man spelar med andra med mus och tangentbord. Men sen om du sitter och kör på PS4, säg Overwatch till exempel. Då spelar ju alla med samma förutsättning, så då spelar det ingen roll. Ja, men det är det jag tycker är bra. För då är det liksom, då har jag fair chance, jag grejer det. Ja, precis. Är det PS4 som du kör online då i så fall, eller? Ja. Mm. Jag försökte ge min Xbox One en värdig chans, men den och jag blev inte kompisar någon gång, så att det blev PS4. Ja, ja, du ser. Så, nej, det är som sagt mycket bättre klimat. Det är liksom, visst, det finns mycket kvar att jobba på, precis som du säger också, att vi har fortfarande en lång väg att gå, men det är så otroligt annorlunda, och jag känner ändå att det är för få som ändå lyfter att det har hänt grejer. Ja. Jag menar, tar man bara en sån enkel sak som att använda ett spel och hur utvecklingen har gått för karaktären, ta Tomb Raider. Ja. Mm. Vad, liksom, alltså, tänk Lara förr och tänk Lara nu. Alltså, ja, precis. Det har hänt så mycket med vad tjejer får göra i spel också, så att, nej, jag tycker att man borde ändå på något sätt ge det lite cred att vi har ändå kommit någonstans. Ja. Åh, då vill jag fråga dig också. På tal om kvinnliga karaktärer som är awesome och sådär. Mm. Metroid Prime 4. Ja. Är du taggad? Ja. Ja. Jag har inte ens en Switch, så jag kommer inte spela det. Men jag kommer definitivt kolla på någon genomspelning sen eller någonting. För jag vill se spelet, jag vill uppleva det. Jag brukar göra... Annars får du komma och hälsa på mig i nya lägenheten sen. Det kan jag definitivt göra. Då kan du spela och ska jag titta. Åh gud, ja, du spelar och jag tittar på. Ja. Det blir ju så rätt hur det kan bli verkligen. Mm-hmm. Det är såhär, enspelarliv. Det tycker jag är asbra. Och det, visserligen, jag skäms ju lite grann. För jag spelade ju de där när jag var liten. Jag hade... Det är väl lite grann det här också, oskyldigheten hos ett barn. Man bryr sig om vad det är man spelar som. Det fanns liksom ingen reflektion i om det var en kille eller tjej. Så att den dagen jag fick reda på att det var en tjej, så var det så här, amazing! Ja, men det blir skithäftigt istället liksom. Och det där tycker jag väl också att de ska ha väldigt mycket applåder, just för att det lades inte ner någon fokus på att kolla, hon är en tjej, titta här. Nej. Det bara var det. Hon har fått vara... sin egen person liksom, i alla fall på något vis. Mm. Och sen är det väl, ja, många har väl kommentarer om hur framställs Super Smash när hon inte har sin dräkt och sådär. Ja, Zeros ut allt det där. Men samtidigt, samma sak där också. Skulle hon inte ha en Zeros ut, hur fan skulle det kännas att vara i den där rustningen då? Ja. Och då ska vi inte glömma att enligt Lauren, om man säger så, om ni är intresserade av den ska ni läsa min artikel om som sa den för övrigt på varvat.se. Det är som sagt, jag har brunt bälte när jag är klar med den. Jag vill inte säga svart bälte, för det finns säkert saker kvar, men jag har tagit med det mesta i alla fall. Hon har ju en, så här, en biogenetisk koppling till den här dräkten. Och det var det som gjorde att de var tvungna att kirurgiskt avlägsna delar i Metroid Fusion. Så hon är ju starkt kopplad till den där. Så hennes Zero Suit är nog det bästa alternativet då, när det kommer till att på effektiva sätt kunna integrera genetiskt med sin dräkt också. Mm. Ja, det absolut bästa vore om hon vore naken, men ja, det kan vi också diskutera hur bra det skulle det vara bättre liksom. Jo, men för då får du direkt kontakt med huden, ingen dräkt i vägen, så den här dräkten är förmodligen väldigt, den sitter ju nära huden för att du ska kunna få direkt kontakt med hennes genetik då liksom. Och jag vet inte om dräkten, åtminstone som var i Other M, så materialiserar hon dräkten på plats liksom. Och det är ju genom hennes Zero Suit. Så jag misstänker att hennes Zero Suit står i direkt koppling till hennes rustning och så också. Jag vet inte hur mycket man vill hålla det kanon, men nu har det blivit det. Så, så där... Men där kan jag ju känna, där låter det ändå som en
tänkt grej. Ja, det finns en poäng bakom. Är inte Metal Gear det finns någon karaktär? Jag tänker du har väl brunt bälte i Metal Gear också. Hon som typ äter sol. Quiet. Vad hände där liksom? Det var verkligen så här, hej, vi måste komma på kläder. Om vi säger så här, hon är den som har det mest logiska plagget för den temperaturen som faktiskt är där. Jag hade gått runt i det där om jag var där. Fick jag välja på Snakes kläder och hennes. Jag hade valt hennes vilken som helst. Ge mig strumpbyxor och en BH utan problem. Jag förstår inte hur den ska sitta på. Men fortfarande. Men det var så här, anledningen de gav. Exakt, ja. Behöver så. Ja, okej. Okay. Det blir lite för japanskt på något vis. och, men, de ligger lite efter. När det kommer till vad heter det, kvinnosyn och sånt där. Liksom. De är kvar på 50-talet någonstans där, känns det som. Fast på ett modernt sätt så blir det så här skandalöst och överdrivet. Så jag menar, ja, hon kunde ha fått mycket bättre kläder. Man sätter på henne i början av spelet. De svarta insatsstyrka kläder på sig istället. Du vet så här, kamobraller, kängor. Hon ser skitcool ut. Men nej, vi ska göra någonting tuttfia sen i alla fall. Liksom. Och det är så här... Tuttfia? Ja, men medan när jag spelar spelet, jag såg alla henne som ska man säga, sexobjekt. Eller så här, och här har ett par tuttar att titta på. Ett par ben och lår och grejer. Det som var jobbigt, som den här bekanta skrev också. Det han tyckte var jobbigt när det kom till den här sexualiseringen av henne. Det är när hon står och duschar i sin cell. Och alla soldater står och tittar på henne. Det är creepy as fuck. Och för den scenen satte sig kvar av någon anledning. Den är obehaglig som fan. Och inte för att såhär, känner sig jag behövde gå och duscha efteråt och bara såhär, ja. Ja, du, jag också, vad fan. Det liksom, kändes det smutsig. Ja, och det är inte som att säga, oh, spelet har fångat en stark känsla. Nej, det är bara allmänt jävla osmakligt. Det här behövde absolut inte vara här. Det fyller ingen funktion alls. Nej. Om man bara skulle duscha. Där kan jag väl känna, det enda som det negativa just med tjejer i spelen är ju just när man slänger in den där typen av grejer. Att nu ska det vara en duschscen som inte har någonting med något att göra. Bara för att visa upp liksom. Och det gör man inte med killar. Nej, exakt. Om inte JoJo's Bizarre Adventure. Och det är för övrigt en fantastisk serie bara därför. Ja. Ja, men det är oftast ska det vara liksom en killduschscen. Då ska det vara efter någon bekant har gått bort. Och de ska stå och vara deprimerade i duschen. Och ha ena handen mot kaklet. Och liksom... Axel och uppåt liksom. Ja, och då ska det liksom vara en känslosam scen. Medan ska en tjej duscha. Så är det bara för att. Det är lite grann som så här filmer överhuvudtaget. Du har alltid tre killar och en tjej. Du har en kille som är i egenskap av ledare. En kille som är i egenskap av muskler. Som är lite halvkorkad men jävlar han får saker gjorda. Du har en kille som är i egenskap av skeptiker och ifrågasättare och lite halvfeg. Och en kvinna som är i egenskap av kvinna. Ja. Så de har ingen personlighet. De får bara vara där för att de är en kvinna. Och för att det blir någon form av... Det blir en linkelgrej av det. Det är en kvotering. Och det är jättelöjligt. Och det blir lite samma sak i spel många gånger. Där de bara blir ett jävla verktyg eller någonting man ska visa upp. Istället för att de faktiskt får vara sin egen karaktär. Och därför är det så skönt att man har så här starka fina karaktärer som klarar sig helt utan sånt här. Som Saran, som Tomb Raider nu för tiden. Och en jäkla massa andra. Jag kommer inte på Alva. Alva säger jag nu också, för jag skulle säga Alvas Awakening. Vi har jättemånga spel med kvinnliga karaktärer idag. Och jag tycker det är skitkul att se. Och det kan ju vara väldigt så här arkadiga. Det är inte så mycket story, det är mer baserat på gameplay och plattformandet eller vad det är. Men det är ändå, de får en mer erkänd roll som protagonister. Jo, det jag uppskattar i dem är just när det är sådana där det liksom finns en poäng med att det är en tjej också, så att det inte blir att man kvoterar in det bara på sakens skull. Nej, precis. Säg att man skulle ändra i Max Payne, nu helt plötsligt är det hans syster som tar över och gör grejer. Alltså, det känns lite skitnödigt då. Ja, alltså det konceptet skulle inte funka. Jag tycker att vissa, nu har jag inget bra exempel bara för att jag tog upp det, men jag vet att jag har sett många av det där det blir att man slänger in en tjej där liksom grundidén ändå bottnar i att det här är lite grann en mans instinkt vad det gäller känsla, det här med hämnd och ugg liksom. Och så ska man bara ha in en tjej för att det ska vara en tjej. Jaha. Men varför? Och det är värt att nämna också, det är helt okej att tjejer agerar så också. Okay. Men när det blir just den här uppenbara kvoteringen av det är det som är problemet. Maxine. Jo, sen vet jag inte hur det är heller. Alltså, det är väldigt få killar som jag personligen känner som ens skulle agera som männen gör i spel heller. Så att, nej. Jag vet inte, det känns som att spel är väl egentligen inte där för att vara realistiskt. Nej, men samtidigt så är det en konstform som precis som film och böcker
har en kommentar om vår nutid liksom. Och visst, folk kan säga det, alltså, nej men vadå, det är inte på riktigt när vi ser pansar, bikini tjejer i spel och allt det där liksom. Men det bidrar fortfarande, det förändrar liksom synen på saker och ting, därför att det liksom normaliseras och sakta men säkert indoktrinerar oss till att tycka att det är okej. Så när någon gör något annorlunda, då kommer de arga pojkarna som jag har sett så många gånger och börjar skrika om att det här är PK, det här är censur och bla bla bla, bara för att man gör det på ett annat sätt. Så jag menar, ja, det har visst en effekt, och det har vi liksom fått jättetydliga bevis på. Men det gäller att göra rätt. Man måste framföra det på ett trovärdigt sätt som känns genomtänkt, inte bara för att man ska vara snäll mot ena sidan liksom. Nej. Då blir det bara fel. Nej, men sen känner jag väl, där är det väl också en sån grej hur det såg ut förr gentemot nu. Alltså bara med tanke på att vi sitter här och pratar på varvat, att tjejer inom journalistiken vad det gäller spel också. Åh oh, gud, ja. Ja. Jag menar, att spola tillbaka några år så hade du ju typ inte en enda tjej på någon aktion någonstans. Nej. Och visst, det är väl inte 50-50 nu, men samtidigt så är det också, det är väl inte riktigt 50-50 i intresset för spel heller. Jag vet att det är många som skriker efter att ja, men det är så ojämnt fördelat. Att, ja, men det är inte lika många tjejer som är intresserade av spel som killar. Nej, precis. Jag tror att man räknar på att det är ungefär 50-50 där när det kommer till att spela spel. Sen såklart så blir det en helt annan sak när det kommer till journalistik och sånt där. Om inte det finns tillräckligt stort intresse från kvinnliga sidan, det är klart som fan att det kommer färre kvinnor som är det då. Mm. Eller queer eller vad som helst, det spelar ingen roll, som inte är män helt enkelt. Icke-män, men och det, de är fortfarande majoritet när det kommer till intresset för spel och sånt där. Och det är väl mycket för att vi har ju växt upp med att det är helt okej, okay, så vi har inte behövt lämna något intresse eller lärt oss hitta ett annat intresse på vägen och sånt där. Så det är liksom en hel jävla bunt av kulturshaming som måste bort där först, så, och det har ju växt jättemycket på sistone, och det är skitkul att se. Så jag tror definitivt att det kan jämna ut sig med tiden. Men som du säger, när folk skriker att det inte är tillräckligt jämnt fördelat, då kanske de ska tänka på att det behövs en efterfrågan också. Och ja, faktiskt... men det är det. Så tar man bara, nu sitter på ett kontor om dagarna, och ett kontor som inte alls sysslar med någonting som har med spel att göra alls. Ja. Och bara där, nu har jag varit där i snart 1,5 år. Och jag har inte träffat en enda tjej av alla 900 som sitter där som spelar. Nej. Men jag har pratat med jättemånga killar som spelar. Och liksom där blir det också väldigt tydligt att det är inte det är inte lika poppis bland tjejer. Nej. Än. Du får skriva... Sen om det blir helt jämnt av det sen, det vore ju bara fantastiskt. För då slipper jag känna mig så dum när man försöker hitta samtalsämnen. Ja. Du får göra det. Du får skriva en liten hitlist till, vad heter det för något, till nästa företagsfest. Ja, men precis. Kolla upp vilka killar som spelar, så får du liksom kolla om de duger till och så. Ja. Det gäller ju att de inte är upptagna också, såklart. Men, jag går in på medarbetarsöken på jobbet och bara, ja, exakt, letar ut folk. Nej, gud, vad hemskt. Kriterier liksom. Fylla i siffror för så här, lön och spelintresse liksom. Nu kommer jag sitta där. Vad gjorde man med den andra bossen på den här banan? Cirkeln är sluten, jag har lärt mig. Nej, ja. Du, Emma. Ja. Nu har vi pratat jättelänge. Jag pratar jättegärna mer med dig, så du får jättegärna komma tillbaka till podden. Men jag tror att vi måste runda av lite grann nu faktiskt. Ja, men det låter väl alldeles utmärkt. Jag fortsätter jättegärna prata om det här vid en annan tillfälle också. För det är kul att diskutera spelkultur och hur den uttrycker sig och så. Och med dig med mig vid ordet så får man ju oumbärlig information. För du är ju faktiskt kvinna och kan uttala dig. Du får komma tillbaka i en del tre helt enkelt, tycker jag. Ja, men muchas gracias. Ja. Men det får vi väl avsluta idag, tror jag. Ja. Men, och det, alla folk där ute, skriv jättegärna om ni upplever någonting. Alltså, har det blivit ändringar som är det? Är det någonting annat som ni vill att vi ska diskutera just kring det här ämnet? Släng ur grejer. Absolut, absolut. Det är fritt fram att komma med förslag till vad vi ska snacka om och sånt där. Om det är någonting ni vill att vi ska fördjupa oss i och så. Det är bara roligt. Vi har så mycket att säga om precis allt. Så kör hårt bara. Tack för att ni har lyssnat i alla fall. Ta hand om er och ha det fint, så syns vi nästa gång. Hej då. Ha det gott. Hej då. Hej då.